Okay, Mr. Brown. This is the final question for today. Do you know any more weapons cache? På bergen. Jag nej, stannar ju någon som är kvar. Nej, de skjuter från nordöst. Ja, vi hoppar ut då. De skjuter inte nu i alla fall. Jag ser inte ett skit. Jag rör mig framåt och kollar. Vi är i stort sett vid avsittningspunkten, så vi skulle kunna gå härifrån. Sådan. Ta samman lite närmare mig. Kan vara till höger om stenen, stenformationen, bäring 81. Det är definitivt en skyttare. Ni såg vad jag sköt, va? Ja. Nej. Där är en skytt. Jag tror han är nere nu. Ja, det är det. Undersök det området där. Sätt på gällning så vi har varandra. Undersök området där, ryck framåt där, kolla det. Jag täcker här från bilen. Så den rullar med upp. Bil på vägen, bil på vägen. Ja, vi låter den åka, va? Om man inte gör något dumt. Låt bra det. Ja, jag har honom på konot här. Jag fortsätter upp mot scenen. Han stannar vid mig. Ja, han kör vidare nu. Han verkar svänga av. Han vänder här hos mig. Ja, inte närmare 50 meter från bilen. Han kör tillbaka nu.
Han stannar i höjd med de parkerade bilarna. Ja, jag är precis bredvid honom. Han parkerar, han kliver ur. Ja, han gick in i ett hus. Jag ser inte honom längre. Han gick in i huset vid den blåa bilen. Jag håller ett öga där också. Lone Wolf fortsätter röra dig upp till positionen där vi slår ut. Jag är bakom stora stenen nu. Skytten har nog rört på sig. Ja, skytten ligger söder om din position. Ner i backen. Jag sköt ner honom. Han är ute och kör igen. Kommer mot dig nu sen, men. Ja, jag ser honom. Jag har honom. Jag ser inte här, men... Då är det tillbaka till bilen. Kommer. Han klev ur bilen och gömde sig bakom bilen. Jag ser inte honom längre. Okej, Sudden Lone Wolf, jag föreslår att ni rör er tillbaka till mig. Täck uppsikt på den bilen som står parkerad jämte mig nu. Ja, jag behöver tillbaka. Kolla honom, vad fan han håller på med då. Ja, han har hållit på lite för mycket nu, känner jag också. Vi tar tag i det här. Ytterligare en bil kommer in västerifrån. En liten lastbil. Ja, jag måste vila. Han stannar också på vägen. Ta det lugnt här. Ja, han kör förbi på vägen. Kom in bakom mig. Vad är det som händer? Håll ni upp sig. Den borde välta. Det där gick inte så den tog bort den. Okej, okay, Pickisen sätter sig och kör iväg. Don't move! Jag sänker honom eller? Nej, vänta. Om han kommer igen så snackar vi. Nej, men nu får han ju ge sig. Han har gett sig. Be quiet. You're a missing man. Låt han springa. Låt han kuta den jävla dum. Han gömde sig bakom en sten där uppe. Passerar han. Ja, uppsättning. Jag ska börja kolla byggnadsområdet till höger. Ska vi kolla jeepen om det är någonting i den? Ja, det borde vi kanske göra. Och är det inget i den så lägg något i den. Ja, nu fattar jag. Han hade massa medikits den jäveln, så han var... Vi hade rätt att skjuta honom. Jävla svin.
Ja, vi sköt inte honom, han lever fortfarande, han sitter bakom stenen. Han duckade precis. Jävla, han sitter och gömmer sig bakom en sten. Det skulle jag också gjort. Två svenska soldater på mig. Vem var det? Ja, det var jag som gjorde... håller honom nere, håller honom alert. Så den hoppar upp. Ja. Riding back. Ska vi ta och kolla då? Alltså vi ska inte köra så mycket längre, men vi ska väl ha avsittning här. Passa ju för ID så, bilarna. Ja. Leon, kollar du bilarna att de inte har spräng? Okej. Okay. Vi letade efter en vapengömma, va? Bilarna verkar vara okej. Jag går in i andra utrymmet. Ah, nej, inget tomt. Redan, va? Ja, jag vet inte. Jag har kollat husen till vänster. Tomt över. Ja, vi fortsätter nästa. Det där markeringen då. Kommer ut på nu. Jag hämtar bilen. Vi har en civil vid bilen. Hallå! Han hade väntat. Knäppt honom. Ja, det är bra. Ingen ska fibbla med bilen, då skjuter vi dem. Jajamän, så gör man i Malmö, så gör man i Taxton. Fast där är det de ytisarna som knäpper dem. De gör kaos på dem. Jag kan inte kolla honom. Han är skadad, han är inte död. Men sätt rem på honom då. Jag ska kolla honom här, bara se hur illa skadad han är. Han blöder som fan. Har vi någon medic? Har vi någon som är medic? Ja, jag kommer. Jag ska köra en diagnos på den här nu. Ja, han blöder torso, men jag tror jag har fått stopp på det här.
Han är okej. Bara veckan. Har du satt restrain på honom? Nej, jag gör det nu. Ja, det går inte att göra när han är nere nu. Ja, jag väcker honom. Ja. Ska du heala honom så du kan skjuta honom? Nej, jag ska restraina honom. Ja, han är restrained. Fordon efter ett. Ja. Han är restrained. Vad jävlar du? Makarov, handgranat, en AA-missil. Tankbil, han kör in bakom mig. Han kommer bakom byggnaden tillbaks mot er. Okej, denna personen vi tog är bad guy. Definitivt bad guy. Nej, lastbil är ingen fara. Det ställer åt mig. Vad hade han med sig? Han hade pistoler och 80 missiler och allt möjligt skit. Jag tror han har riggat två bil också. Och ska han få ställa över? Kan jag kolla? Vi ställer honom vid bilen här. Var är det från bilen? Jag står inte inligga vid bilen. Jag skulle ha lagt... Min gubbe skulle sagt det. Vi får räkna vår bil som utslagen. Om vi inte har någon som har mind detector och jag har demolition. Mind detector. Lone Wolf. Är du demolition expert? Nej, men han borde kunna läsa mind detector ändå, va? Ja, men det funkar bara på miner. Men du kan ju inte upptäcka explosives annars. Eller testa. Vad fan ska vi kolla annars? Vi testar mind detector och ser om vi hittar något på bilen här. Jag vet fan hur det funkar. Mind-detektorn räcker väl bara att man har i inventorn? Ja, jag vet fan hur det funkar som sagt. Alltså, inte säkert när han sätter någonting. Nej. Jag upptäckte honom när jag kom ut, så såg jag att det var någon vid bilen, så sprang iväg så fort jag kom dit. Ja. Okej, Mr. Mogadishu. Fattar man, vi tar med en tillbaka sen. Fuck. Men att jag skulle vilja ta saker från dem. Nej, det går. Go. Ja, vi rör på oss. Ja. Låt oss stå där, Lida. Söder, vi rör oss upp mot dig. Ja, det var en civil som springer omkring här borta. Fast så i väskan, det är många civila som har väskor på sig. Ja. Var springer han? Ja. Där jag ser han. Jag har en kille med en AK-47 här. Vart? Huset, vänster sida av vägen. Inte i det första huset, står en civil. Han är bakom hela komplexet. Alltså... Ja. Där kom han med bilen. Skjut honom. Vi tar ut, om han kommer mot oss så tar vi ut honom. Okay, jag såg han med ett gevär gå in i bilen. Jag tar honom. Nej, vi lägger oss ner och tar honom. Ja, okej. Ta mobility kill, han är stillastående. Han är död. Det där var han inte med på, tror jag. Det var bra. Sudden, det står civila hos honom på. Ja, civil är inne i huset här, i första huset. Ja, han verkar cool. Han rörde sig inte i fläcken. Nej, han hör ju inte det. Han skriker efter medic, han ligger under bilen. Lever han, Lovo? Eller var det någon av oss som skrek jag kolla, medic? Jag ska kolla om han lever. Ja, eller är det du som behöver hjälp, Lovo? Nej, patienten är död. Nej, det är civila som skrev med det.
Det är flera här i ombyggnaden. Vad säger du? Ja, jag satt i fängsel på han i huset. Okej. Okay. Det låter som det kommer här inifrån massa människor. Är alla med på att gå in här, Sanna? Ja. Jag går förbi dörren. Ja. En i byggnaden precis. Jag är skadad. Han är inne på precis. Har vi granat? Ja, grönt. Upp, sudden. Här uppe är jag skadad. Långvård för nere. Right. Right leg. Han är död. Det är bra. Jag behöver hjälp här med Longwolf. Jag med. Jag måste... Nej, det är fler. Okej, slut. Nej, han skjuter mot mig. Helvete. Jag får med en diagnos här nu. Jag ska bara se om jag kan... Han blir träffad igen nu. Han var fan... Han är uppe. Fan. Vänta. Vad fan händer? Han är uppe. Jag måste ta hand om mig själv nu. Jag håller på att svimma. Men var tar vi skott ifrån? Från in österut andra vägen. Laddar. Är du uppe sen men? Ja, men. Ja, han måste vara nere nu. Jag är jävligt skadad. Ja, jag med. Jag kollar diagnos här först. Ja, kolla dig själv först. Right leg. Så left arm, bandage. Right leg. Jag tror att Longwood blöder i torso. Mm. Jag tar heala upp med här. Ja, jag ska bara få stopp på min blödning här. Light blödning. Pain. Light diagnos, injuries, torso. Left arm, left leg. Jag blöder inte längre, jag tar en morfin också. Ja, jag ska också ta en morfin om en liten stund här. Jag kollar Longwolf här nu. Okej. Checka Longwolf. Okej, vad har vi för skador? Jag är inte klar än, men jag tror det är torso, vänta. Head, left arm, right arm. Jag tar head. Left arm, tar jag. Han har jättemycket skada. Han blev träffad när han låg nu. Kan man använda hans bandage? Ja, då kan jag köra en ny diagnos här. Ja, perfekt. Han hade heavy injuries på tre ställen och light på två. Kolla hans rygga om han har right arm. Jag kör right arm. Du kan köra. Inget mer. Jo, kör head. Jag kör head. Lost a lot of blood. Vad fan där? Vi måste ta honom till bilen och köra tillbaka till basen tror jag. Ja, jag har blod. Jaha, är du medic då? Jajamän. Jaha, okej, då så. Då är det lugnt. Ja. Jag kör ny diagnos. Jag ger honom blod direkt. Ja, det är bara dumt innan vi har tätat hålen. Det rinner bara ut. Aha. Left leg, right leg. Jag kör left leg. Ja, du måste stoppa blödningen alltid. Alltid blödning först. Andning, blödning, chock. Nu är han uppe, han är vaken. Kör diagnos, du kommer tuppa av igen snart.
Ja, ah, jag tror han kommer klara det. Heavy pain. Right, left leg. Right och left leg. Nej, men jag kör right leg. Då kör jag left leg då. Nej, left leg är okej, står det. Heavy pain har du nu, men det har jag tagit morfin precis. Jag kör right leg nu. Vem skjuter? Fan, skjuter dig. Ja. En fucking kasta. Fan, skjut. Österut, österut pratar som. Kör diagnos på dig själv, Long. Ja, vi måste härifrån, Ja, han, det är uppe i skogen, rör på er. Skjuta in i huset. Jag fick ska honom. Fick dem. Ja, vi behöver söka igenom här. Ja. Är alla okej eller? Ja, jag behöver blod, men jag kan ta det sen. Vi är gult, så spelar ingen behov. Ja, här är en skjuta här med hår. Är döda. Markera huset. Se till att de är döda. Han är död. Jag tror det fan kommer upp ifrån skogen där jävla skit. Jag går runt andra sidan, det finns ingen honom. Tomtar. Det är ingen som skjuter oss på oss nu va? Nej. Det var han inne i huset. Kan vara. Det är en på våning två här som jag klippte in. Ja, han ligger han. Jag skjuter honom. Här är vapen. Ja. Ja, det är riktigt. Jag täcker från fönstret. Vad hade vi för objekt? Ska vi spränga den, eller? Nej, jag vet inte vad vi spränger den. HQ, det här är Alfred. Hör du mig? HQ här. Vi har hittat vapengömman. Vad ska vi göra? Har ni möjlighet att spränga den? Ja, jag har. Jag kan spränga. Svar ja. Gör så. Återvänd sedan till basen. Det uppfattar kanske. Sätt en timer. Nej, jag sätter en. Det är bra med timer om du går ner. I see a charge. Där, bomb detect. Ja, men det är du styr. Ja. Ja, vi ska röra tillbaka vid till basen efter att spränga. Tight formation då. Ska jag spränga här eller? Ja, spräng nu. Ta skydd bakom huset. Jag kör bra, lugnt. Ja. Vem fan kom han? Jävlar. Ja. Vem var det som sköt den här civila? Det var... Nej, det var ingen. Är han inte civil, ja. Eller vad menar du? Han lider. Ja, jag har inte dödat han. Jag satte fängsel på honom. Nej, men det var nog när jag kastade granat. Ja, det kan vara. Ja. Ja. Casualties of war. Ja, eller det vet ju ingen. Det kanske inte var jag. HQ är Alfred, kom. HQ är kom. Vi har tagit en på var gärning. Försökte missa något med vår bil. Vi har tagit en till fånga. Vad ska vi göra med en? Ta med han in till basen. Så ska vi nog kunna få ut lite info ur den. Okej, du uppfattar att vi kommer in, man. Jag tror att han jag tror inte han mixtar med bilen, för jag kom på honom när han var precis vid bilen, så han kubbade därifrån när jag kom. Precis. Jo, men ja, man försökte. Ja, alltså det borde vara så här att du borde få bomb detected. Jo. Tycker jag, men jag vet inte riktigt hur spelet funkar. Vi får pröva det där i basen. Ja, det lär vi märka nu. Har han satt ut en bomb så funkar det inte. Vi kan ju ta en annan bil. Nu, men grejen är, vi kan inte sätta honom i bilen nu. Inte? Nej, då kommer han dra fram sitt vapen. Om du går ut och drar fram vapnet i bilen. Va? Du går inte dra fram vapen i bilen? Jo, han kommer dra fram sitt vapen i bilen. Jaså? Det går det? Ja,
det var ju, vi hade ett uppdrag i veckan här där det kukade ur fullständigt på grund av det. Men kan vi inte ta vapnet från honom då? Nej, det går inte att plocka av vapnet. I kill you, motherfucker. Vi skulle skjuta first take off your pants. Skjuta han i benet och lägga innan i bilen. Kan vi göra. Tar du finkalibriskt? Eller kan vi be om Lone Wolf tar över honom? Sitton. Ja. Kan du plocka över den fången som vi har så att han dödar oss? I och med att vi är osäkra på att det fungerar att vi sätter den bilen. Det sägs att han... Han är beväpnad och sitter man inne i bilen så drar han fram vapnet. Han blir, alltså handfängslen går av så fort man sätter dem i bilen så då anfaller de. Hello. Ja. Ja. Ja, ni får ta av handfängslen. Get into the car. Motherfucker! Get in the motherfucking car, motherfucker. I kill you. Ja, du är för dum för att komma in i en bil. Vänta, ska jag hjälpa dig. Jag kan skjuta dig i benet och lägga in dig. Jag sitter fram med dig, Lambert. Jag håller ett öga på honom. Ja, jag har en pipa i nacken på honom. Pipa på väg, det räknas. Det var mycket pipa i munnen. Ja, men han är jävligt lugn när han har fått lite där i sig. Parks and Mines. Längre. Nej, men det var för att han är civil. Ja, men ser ni att han har... Ja, nu så är han fängslad. Ja, men, vi lossade ju fängslet innan vi satte in. Ja, just det. Nej, men det... Men det funkar det. Så, det är... De andra som har börjat skjuta på det är för att de har varit fiende, alltså... Oppo, han är ju bara civil. Ja, bara civil. Han minerade ju bilen, eller tänkte jag. Ja. Fan, det var du inte beredd på, va? Det var många överraskningar för dig också denna runda, va? Ja, det var det fan mig. Nej, men han snodde ju ett A. 8 av er. Det var det jag gjorde. Ja. Jaha, det var det. För när du sprang iväg där vi så... Jag sköt, det roliga var att jag sköt från höften. Och, alltså, det skulle vara ett varningsskott. Men jag tömde hela magget. Men du sköt han i höften istället? Nej, jag tänkte han stannade inte ner. Så jag bara typ tömde hela magget och träffade han rakt i ryggen. Från höften i höften? Jajamän. Oh. Okej, nu ska vi se här. Kan någon fråga honom var... Det finns nog mer cash någonstans. Alltså weapons cash. Nej, men du har bättre engelska än mig. Ja, men jag pratar inte. Give up all your cash. I need the money. Fråga han sen, man. Du är bra på engelska. Vad ska vi fråga honom? Fler vapen gör mig. Okej, Mr. Brown. This is the final question for today. Do you know any more weapons cash? Det var nära att jag fick en möjlighet.